Vi ska byta ämne. Stroke och hjärtsvikt har blivit vanligare bland män under 40 år. Det här visar en ny studie som har publicerats i den vetenskapliga tidskriften Journal of Internal Medicine. Bland män födda på 70-talet var det betydligt fler som hade fått någon av de här sjukdomarna innan de fyllde 40 jämfört med män födda på 50-talet. Vi säger god morgon till Kristina Sparrljung som är generalsekreterare för Hjärt- och lungfonden. God morgon. Ja, vad var det man såg i den här studien? Ja, först ska jag säga att hjärt-kärlsjukdom är Sveriges och världens vanligaste dödsorsak. Det är en ganska viktig information. Men i den här studien som omfattar 1,6 miljoner värnpliktiga i Sverige så kunde man se att vi har en ökad andel av stroke och också en ökad andel av hjärtsvikt. Och när det gäller stroke så kan man ju då ha det som en propp i hjärnan och det har ökat med 43%. Och när det gäller stroke då i form av blödning i hjärnan så hade det ökat med 30% och svikt faktiskt med upp till 84%. Och det är en markant ökning. Vad har forskarna hittat för förklaringar då? Har det med livsstilen att göra eller vad är det för någonting? Ja, det har det faktiskt. Det har med livsstilen att göra. Vi blir allt mer stillasittande och förklaringar, en delförklaring i alla fall, men som är markant här just till den här delen är att vi har, eller de här männen har en sämre kondition men också en ökad vikt. De har större andel av övervikt eller fetma. Mm. Och då pratar man om BMI då på övervikt över 25 och BMI över 30. Man pratar om fetma. Det är en del av förklaringen. Och är det ny kunskap så att säga att det här är en riskgrupp? Ja, alltså livsstil börjar vi förstå. Det har verkligen betydelse för utfallet av hjärt-kärlsjukdom men också lungsjukdom och också cancer, de stora folksjukdomarna. Men just för den här delen så är det ny. Och vi behöver kunna mycket, mycket mer om den här orsaken. Alltså vad har livsstilen för betydelse för oss? Vi på Hjärt- och lungfonden har gjort en enorm satsning på en stor studie som heter Skapis där vi för första gången har samlat livsstilsinformation ihop med bilder och blodprover på 30 000 individer. Och hela den idén handlar om att faktiskt upptäcka, ska man kunna göra någonting åt det här så behöver man upptäcka människor med risk innan de blir sjuka och avhjälpa problemet så gott det går. Men man behöver också bättre diagnostikmetoder för att hitta de här till exempel drabbade männen. Det är rätt unga människor det här och innebär det att man måste ha insatser rätt tidigt i livet? Ja, framförallt vi behöver ju vetenskapligt baserade råd, livsstilsråd, så vi vet att vi gör rätt. Och det börjar vi se allt mer av. Men forskningen behöver rikta in sig på att hur ska vi metoder för tidig upptäckt för de som då är riskpersoner eller människor som har börjat utveckla olika sjukdomstillstånd som man faktiskt inte kan se på utsidan men som ändå finns på vår insida. Mm. Och idag då, 12 maj, så är det den så kallade stroke-dagen. Ja. Hur viktigt är det att ha en sån här dag? Det är viktigt, för stroke är ju faktiskt en sjukdom som drabbar ganska många tusen, över 25 000 personer i Sverige, både kvinnor och män, då, och 14 000 män. Och att veta hur man ska agera om man eventuellt drabbas av en stroke, det är ganska angeläget, för det är väldigt, väldigt akut tillstånd. Livshotande faktiskt. Vi har ju en skylt här då, som faktiskt kan rädda liv. Ja. Många har säkert sett den, men låt oss gå igenom den här. Så känner du igen en stroke och så har vi de här orden då som bildar ordet akut. Berätta. Ja. Akut är ett väldigt bra ord, för tillståndet är akut och det handlar om ansikte. Till exempel man kan göra en mindre test, då. Akuttestet heter det hela det här. A för ansikte, det vill säga man ber någon att le och kan man då inte le rakt eller liksom jämnt, då kan det vara en indikator på att man kan ha drabbats av stroke. Man får ett snett leende. Du menar mungipan hänger? Ja, alltså. Precis. Mungipan hänger. K är för kroppsdel. Man ber personen höja båda sina armar och den ena armen åker ner. Då kan det också vara en indikator på att man inte kan hålla uppe sin arm tillräckligt länge och lika. Och sen när det gäller U, det är uttal. Be en person säga en enkel mening, till exempel det är vackert väder idag. Klarar man inte av det utan sluddrar, då kan det också vara en indikator på att det kan vara stroke. Och sen tiden är ju för att tiden är så, varje sekund räknas det här tillståndet, varje minut är viktig. Man kan inte vänta utan man ska ringa 112. Så om något av det här felar så att säga, då är det ringa 112 direkt? Exakt, ring 112. Ring hellre en gång för mycket än för lite, för det är ett akut tillstånd om man har drabbats av stroke. Och som sagt, stroke
Livslängden går ju ner då, till exempel som vi har visat den här studien, bland yngre män. Och då, det är inte så att man ska tro att det inte kan drabba vem som helst. Det kan drabba alla. Mm. Stroke pratar vi om. Tior finns ju någonting också som nämns, som också ger spår i hjärnan. Vad är en tia? Ja, det är ett förstadie till stroke. En känning, alltså en kärlkänning på stroke. Och den är också väldigt allvarlig och kan ge också den här typen av symptom. Så att man bör absolut kontakta vården om det. Alltså. Och hur känner man igen en tia-attack då? Man kan få domningar, du kan få bortfall, känselbortfall till exempel. Det är lite liknande då, absolut, som det är ett förstadie till stroke, absolut. Mm. Och då är det samma där, ringa så fort man... Ja. Det är så här, de som blir sjuka eller kanske får en tia kan ju reagera med förskräckelse om någon säger nu ringer jag en ambulans. Ja. Men låt dem ringa en ambulans, som sagt, hellre en gång för mycket än för lite. Men sen finns det en rad saker vi kan göra själva, apropå att det här är delvis livsstilsbaserat. Idag vet vi att vi har ett ökat stillasittande, så rörelse i vardagen är verkligen viktig. Det vill säga, rör dig varje 20:e minut eller varje halvtimme, rör dina muskler. Och vi sitter ju nu också, inte minst under pandemitid, har vi suttit väldigt mycket i digitala möten. Ställ dig upp, rör på benen, viktigt. Och kan sån liten rörelse, så att säga, göra stor skillnad? Det handlar inte om att ut och liksom träna hårt. Det har vi visat i studien Skapis, att all rörelse, så liten som en minut, har betydelse för din hjärt-kärlhälsa. Så att absolut all rörelse. Och det handlar ju väldigt mycket om vårt förändrade beteende. Att vi rör oss mindre idag än då, för som du nämnde 70-90-talet här. Vi rör oss mindre idag. Vi behöver få in rörelsen i vår vardag på ett mycket mer naturligt sätt. Eller tänka det, att vi måste göra det för att vi ska nå en bättre hälsa. Mm. Ett så enkelt råd. En del föräldrar vet du så här, ja, du får ha din iPad, men då ska du ut och röra på dig också, eller ut och spela fotboll, alltså att man kombinerar det på något sätt, om man nu ska ändra livsstil i tid. Ja. Det gäller nog oss alla faktiskt, tror jag. Ska vi resa på oss? Tack, ja, men jag tänkte det. Vi rör oss vidare i studion och tackar dig så mycket, Kristina. Vi ska nämligen tala om vädret och